Hej och välkomna till Konstakademin och judisk kultur i Sverige och till det här J-Live. Och ikväll har jag en stor glädje att presentera Theodor Kallifatides och Joel Lissarides. Båda har varit här hos oss för ungefär ett och ett halvt år sedan i samband med programmet Skuggan över Grekland. Och nu är de tillbaka. Och ni kommer att lyssna på Joels nya kompositioner som han har skrivit. Och Theodor kommer att samtala om sin senaste roman, Kärlek och främlingskap. Först börjar vi med Joel Lissarides. Varsågod. Tack Joel. Joel har gett ut två recordings, Dreamer och A Better Place. Och vi hoppas att den tredje album som han ger ut kommer att vara här. The Release kommer vi att förhoppningsvis göra här på Konstakademin. Men nu är jag mycket, mycket glad att presentera publikkära, underbara
Theodor Kallifatides för andra gången hos oss på judisk kultur i Sverige. Varsågod Theodor. Tack så mycket. Tusen tack. Jag ska strax börja, men framförallt måste jag ännu en gång tacka Joel. Alltså, jag vet inte om han vet det, men hans musik är mycket grekisk. Jag hör den grekiska smärtan, den grekiska tonen av smärtan i hans musik. Tusen tack. Jag ska tala om min senaste bok. Jag säger senaste, det kan låta lite optimistiskt, men vi får se. Det handlar om kärlek och främlingskap, och det är två ämnen som jag har skrivit ganska mycket i under hela mitt skrivande. Och jag tyckte att det var dags att kanske stänga av det här boken på något sätt, att göra upp med dessa begrepp. Jag ska berätta lite mer konkret om boken. Det handlar om i huvudsak en grekisk invandrare i som har kommit till Sverige 25 års ålder och lämnar bakom sig ett Aten som är i mycket besvärliga politiska förvecklingar och framförallt enorm arbetslöshet. Och där, när han sätter sig på tåget det året, så vet han inte det, men det 150 000 ytterligare greker, unga greker, män och kvinnor i hans ålder som lämnar landet. Så 150 000. Så tillsammans med honom så är det en annan ung grek. Men båda två har nu varit i Sverige ett tag. Livet har börjat etablera sig på något sätt. Båda två har fått studentbostad i Solna. Strix heter studentbostaden. Och de har oändliga samtal med varandra om dels kärleken och dels hur man ska förhålla sig till det nya landet. Och det är två olika typer. Huvudpersonen, han är socialist. Det stora värdet för honom i livet, det är rättvisa. Det är något han har från sin far som var emigrant, precis som han själv är, från Svarta havet till Grekland. Medan den andra är mera äkta grek och har vuxit ute i en liten by med egna jordegendomar, inte stora, men ändå han har någon slags egendom, och han är givetvis liberal, och det vill säga det stora värdet för honom är friheten. Och efter att ha diskuterat ganska länge de här sakerna i mitt eget huvud, så har jag kommit fram att båda två är väldigt viktiga saker. Frihet är förutsättning för ett gott mänskligt liv. Men det får inte gå överstyr. Och rättvisan är ju samma sak. Utan någon slags rättvisa i ett samhälle så går vi under. Ja, numera finns det till och med forskning som talar om det klart och tydligt. Orättvisa samhällen överlever inte hur länge som helst. Något händer med dem, något som de själva inte har önskat sig. Och problemet är ju att man inte kan kombinera dessa två värden på det sättet att båda kan maximeras. Maximal frihet innebär begränsningar på rättvisa, och maximal rättvisa innebär begränsningar på frihet. Kort och gott, uppgiften att lära sig leva
inom ramarna för dessa begränsningar. Och det har vi inte lärt oss göra. Om jag tittar på den samtida och samtidiga diskussionen på yttrandefriheten, till exempel i Sverige. Jag blir minst sagt häpen. Alltså, man kan läsa i tidningen, jag läste det här om dagen. Man har rätt att förolämpa religioner. Alltså, märk väl, inte bara att man har rätt, utan det är nästan en plikt att göra det. Och jag undrar, vad är det för behov som vederbörande har att förolämpa kristna, judar, muslimer? Redan på 600-talet efter 1600-talet diskuterade man det problemet i Europa. Hur ska vi kunna diskutera med varandra? Och det skrevs avhandlingar och böcker. Det är ett gammalt problem. Och det verkar som om här i Sverige är det fullständigt nytt. Jag läser groteska saker i tidningarna. Jag läser saker som att varje gång jag hör att någon har hånat eller förolämpat en religion eller en kultur, så dansar jag av glädje. Varför behöver vi den här rättigheten? Och det är ju naturligtvis en diskussion som jag tycker att vi har alla anledning att ta på allvar. Jag är inte mot yttrandefriheten. Platon var inte mot yttrandefriheten, men han sa yttrandefriheten utan självcensur är en mardröm. Och det är den mardrömmen vi håller på att genomleva nu. Vi kan inte, det finns en gräns för alla våra friheter och för all rättvisa för den delen också. Och vad är den gränsen? Ja, det är du. Det är du. Om jag tar för stora friheter så får du mindre friheter. Och om jag tar för mycket av världens resurser så får du mindre resurser. Det är du, det är den andra människan. Och det är de här sakerna som genomsyrar den här boken. Och jag exemplifierar dem med hjälp av en kärlekshistoria. Och naturligtvis så har jag fått åtskilliga gånger svara på frågan, är det självupplevt den där kärlekshistorien? Jag har alltid självupplevt, men det behöver inte vara min. Alltså, jag betraktar det som en självupplevelse bara för att någon har berättat det för mig. Jag har formulerat det i mitt eget huvud, jag har tänkt på det och det har blivit något annat. Jag skriver inte, jag har väldigt lite fantasi faktiskt. Jag har ingen fantasi alls, för att vara uppriktig. Jag tycker inte om fantasi heller. Varför det? Därför att den innebär ingen commitment. Alltså, det innebär ingen förpliktande att ha fantasi. Jag kan skriva vad som helst. Det innebär ingenting. Jag vill skriva utifrån en förpliktelse. Både mot mig själv, men framförallt mot dem som läser, förhoppningsvis läser min bok. Jag kan inte nöja mig med fantasier. Det är strunt. Det finns de som tycker om det. Fine. Jag tänker inte i dessa termer. För mig, konsten är ett ständigt samtal om människans villkor. Och konsten, litteraturen, måleriet, musiken är inte dekorativa element i våra liv. Det är villkor i våra liv. Det är villkor för våra liv. Det första som människan gjorde var att börja rita eller sätta en sten på den andra. Varför det? Därför att hon ville bli påmind. Därför att hon inte ville flytta genom historien som ingenting. Därför att hon ville hjälpa sig själv att minnas. Det är därför vi reser monument.
Det är därför vi målar, det är därför vi spelar musik, det är därför vi skriver böcker. Och kärleken är ju också en sån där värde som ända sedan antiken förutsätter någon slags maximering. Vi har läst många böcker om kärlekens maximering. Vi har läst Sofokles som säger att kärleken kan inte övervinnas utan träffar den unga flickas kinder mitt i den avlägsnaste trädgården. Det kan vara sant. Lorca skriver och talar om månens silverstrålar som genomborrar mig när jag ser dig. Det kan vara sant. Men upphör det att vara ett moraliskt problem för det? Får kärleken kosta vad som helst? Många svarar ja. Jag svarar jag vet inte. Jag är inte säker på det. En sak som jag är säker på, det är att ingen kärlek i världen skulle få mig att lämna mina barn. Ingenting. Jag skulle döda för mina barn och jag skulle dö för mina barn. Och jag tror att detta gäller de flesta av oss. Alltså, det innebär att också vi måste börja umgås med tanken att kärleken, precis som andra känslor i livet, kanske är också något som vi kan kalibrera lite mer. Och kanske leva med idén att det finns också en annan typ av kärlek som kanske inte uppstår vid första ögonblicket, utan det uppstår långt senare. Som huvudpersonen i boken säger, kanske det är bättre att tycka att älska varandra innan man blir förälskad. Det kanske är bättre att uppskatta den andra människan först innan man förälskar sig. Det vanliga är väl att det går den andra vägen. Men då, det här unge mannen kommer då till Sverige och då sätts alla dessa uppfattningar han bär med sig i prov. På prov, därför att samhället är precis tvärtom. Han har vuxit upp med föreställningar om någon slags plikter man har i livet. Hans far har lärt honom att en bok, att bilda sig, att fortsätta bilda sig, är plikten nummer ett. Han har läst Sokrates som säger att det största olika som en människa kan uppleva, det är att leva ett oreflekterat liv. Han har vuxit upp med det där. Jag kommer ihåg min egen far som förbjöd mig att läsa liggande på sängen. Och jag frågade pappa varför. Ja, därför att författaren har inte skrivit sin bok liggande på sängen, utom Proust förmodligen. Men du ska visa respekt för honom. Du ska vara vaken och pigg och stående för att läsa en bok på allvar. Du kan inte ligga som en appa och klä dig i skrevet och läsa böcker. Så, allt det där kommer i direkt konflikt med det samhället som väntar honom här. Det är allt precis tvärtom. Maximeringen av den individuella friheten har börjat sin stilla gång. Individen får mer och mer av egen makt och egen härlighet. Nummer ett. Nummer två, kärleken, och med det menas blott förälskelsen. Alltså enligt statistiken de första 3 månaderna. Det är vad som räknas som kärleken. Och efter det tar det slut. I förhållande runt omkring honom, han ser hur man experimenterar med det fria kärleken, med det ena och med det andra.
Han ser hur unga människor spränger sig själva i bitar efter tvånget att inte känna de känslor som har varit giltiga förut. Att inte vara svartsjuk, att inte vara ledsen när någon har blivit lämnad, att ha obligatorium, alla måste tycka om jazz, alla måste tycka om det och det. Det blir alltså, samtidigt som den individuella friheten ökar, så blir allt fler stöpta efter samma mall. Och det är den stora paradoxen. Vi tror att vi är originella, det är vi inte. I ett givet ögonblick alla älskar Beatles. I ett givet ögonblick alla älskar Madonna. I ett givet ögonblick alla går omkring med det och det klädseln. Och han känner att det här måste han på något sätt lära sig leva med. Och det som också är beskrivs i boken, han börjar ett program, och programmet är enkelt. Programmet är A, att lära sig svenska. Och inte lära sig svenska för att gå och handla medicin eller bröd, utan älska sig, lära sig svenska så att han kan be i det språket som han säger, så att han kan uttrycka sin innersta sanning i det här nya språket. Inte för praktiska ändamål som alla talar om idag. Ingen säger till folk idag, politiker och pedagoger och andra, du behöver lära dig svenska för att återvinna dig själv. Utan de säger, du behöver kunna svenska för att få ett jobb. Och så går du och testar dig om du kan svenska för att få ett jobb. Och så står det ett verb. Vad betyder förutskicka? 90% av svenskar vet inte vad det betyder förutskicka. Men så stackars invandrarkvinna från Syrien ska veta vad förutskicka betyder. Hon vet inte det, hon får inte jobbet. Man måste vända på det här perspektivet. Man lär sig ett språk därför att man måste hävda det man är i det nya språket. Man säger till mig ibland lite anklagande naturligtvis att du har blivit svenskare än svenskarna. Nej, det har jag inte blivit. Men mitt enda sätt att förbli den grek jag är, det är att kunna stå här och tala flytande svenska. Och det är det som pedagoger och andra ansvariga människor, skolminister till den sista läraren, måste säga till barnen och till de vuxna. I början är det mängder med saker som är väldigt konstiga när man lär sig ett nytt språk. Det är ljuden, det är det första. Vad är det man säger till en när man första gången man går för att lära sig svenska? Jo, att svenska är ett väldigt svårt språk. Det är samma till mig med en gång. Svenska är ett väldigt svårt språk. Är det det? Är svenska ett svårt språk? Är det svårare än kinesiska? Eller är det svårare än arabiska? Eller är det svårare än grekiska? Nej, inte alls. Om du bara tittar på detaljerna, verb, de har bara en enda ändelse allesammans. Vi ser, jag ser, du ser, han ser, hon såg, han såg. På grekiska behöver du 6 ändelser. På franska lika många. På italienska också. På spanska också. Men svenska har skaffat sig fantastiskt privilegium. Jag ser, det räcker för allting. Han ser, du ser, alla ser. Fantastiskt. Ett ord och så du kan ett verb. Ja.
Så det är inte svårt. Är det svåra ljud? Ja, det kan det vara. Vissa kan vara ett helvete. Men man kan skippa det också. Men vid sidan av det att de är svåra, de är också väldigt vackra. Och det måste man upptäcka. De är väldigt vackra, de här långa A och korta A och breda Ö och mindre breda Ö och så. Det här, de dubbla betoningarna som finns i svenska språket, som gör att i hela språket så finns det en musik hela tiden. Det grekiska språket är väldigt vackert och mycket rikt språk. Men det är plats av Skåne. Allt låter likadant. I Sverige har du hela musiken i språket. I de dubbla betoningarna. I de olika valörerna som vokalerna har. Och varför betonar jag det här? Jo, därför att jag tror att det är det som gör att folk vill lära sig svenska. Det är sådana saker som väcker kunskapstörsten. Och den första uppgiften som en skola har, vilken skola som helst, det är att väcka elevens eller studentens kunskapstörst. Det är det som är uppgift nummer ett. Och när jag var i någras ålder och gick i gymnasiet i Aten, så var världens fattigaste land. I skolan var det kaos. Vi hade knappt toaletter. Det blåste in från alla håll och kanter. Men vi hade en fantastisk skatt. Vi hade inspirerande lärare. Vi hade lärare som fick oss att hänga vid deras läppar. När de berättade om historien, om Homeros, om Platon, om Aristoteles. Min lärare i filosofi bland annat berättade att Aristoteles blev så duktig. Det är lite fånigt, men blev så duktig därför att i hans by så gick solen upp. Man såg solen gå upp tidigare än i alla andra omliggande byar, för det låg högt upp. Så han kunde, och det förklarar varför han blev så duktig. Han såg solen tidigare än de andra. Det är nonsens, men det är sånt som sätter igång fantasier hos en ung person. Och allt det här ser han inte i Sverige. Han studerade på universitetet. Jag studerade på universitetet här på 70-talet. Och det här kan jag ju säga det själv upplevt. Det hände absolut ingenting i seminaren. Någon kom och la fram en uppsats. Och så skulle det komma en diskussion igång. Nej, det kom ingen diskussion. Man hörde hur knivarna slipades i tysthet. Och sen efter en stund så kom de här fasansfullt sliskiska frågor som jag minns med fasa. Jag förstod inte exakt vad du menade. Då visste man. Då är man körd. Jag tror att du blandar ihop saker och ting. Och det var ännu värre. Nej, men är du säker på att det är så du menar? Då vet man ska plocka ihop sina papper och gå hem. Ingenting har blivit sagt. Men giftiga små knivar flyger omkring i seminarierummet. Det var klimatet i det stora hela. Och det här klimatet är ingenting som är obekant. Det har alltid varit så. Det står också i Uppsala att det är viktigt att tänka rätt. Det står ingenstans att det är viktigt att tänka fritt. Och att ibland tänker man rätt just för att man tänker fritt. Eller ibland tänker man
fel också för att man tänker fritt. Alltså, jag genomlevde 70-tal och 80-tal som helt enkelt sysslade med att förenkla livet. Inte bara i praktiken att få varmt vatten, studierum eller så, utan även mentalt. Livet skulle bli enklare och enklare. Du blandar ihop saker och ting. Jag förstår inte exakt vad du menar. Det räcker. Foucault, ett av de få genierna i modern tid, skrev en avhandling i Uppsala universitetet. För han var här och studerade. Han godkändes inte. Det var för franskt. Det var för främmande. Sen åkte han till Paris, tillbaka till Paris och blev Foucault. Det är det här klimatet som han upplever i samhället. Och naturligtvis så revolterar han. Och hans liv kompliceras ytterligare därför att han blir förälskad. Och han råkar ut för en förälskelse av den sort som han själv kanske inte fullständigt är överens med om. För han blir förälskad bara för att han från sitt fönster där han sitter och pluggar Aristoteles, så ser han en ung kvinna leka med sitt barn samtidigt som hon fotograferar barnet hela tiden, hängivet. Det är allt. Sen är han förälskad, dödligt förälskad. Och han lät säkert efter att träffa henne, men det kanske inte är så lätt. Att träffas inte så, man ser henne gå förbi. Men han ser henne igen på tvättstugan. De äldre kommer ihåg de här famösa tvättstugorna i studenthemmen. De såg ut som den här giganten på Homeros med det ena ögat. Liksom. De surrade runt hela dagarna och hela nätterna. Och där träffas de igen och då är det uppenbart att även hon är berörd av honom. Men hon är gift. Och då börjar han tänka, har jag rätt att göra det? Har jag rätt att förstöra en annan människas liv? Makens, eller till och med hennes liv om det går riktigt illa. Det oproblematiska kärleken finns inte i hans huvud. Icke desto mindre så ger han efter, naturligtvis. Därför att de här månens silverstrålar är för starka, helt enkelt. Och det blir som det blir. Jag ska inte berätta så mycket mer om vad som händer. Därför att jag hoppas i alla fall att någon vill läsa boken. Några av de har jag talat för länge? Nej. Jag frågar jag dig så jag jag tycker att vi ska helt enkelt byta hela förhållningssättet. Jag tycker vi ska inte föra en defensiv debatt om integration och invandrare och flyktingarna. Vi ska föra en offensiv diskussion. Programmet ska vara hur ska vi lära oss att tycka om dessa människor och hur vi ska lära dessa människor att tycka om oss. I grova drag. I praktiken innebär enkla saker. I praktiken innebär att man som invandrare måste lära känna lite i alla fall av Sveriges historia. För att kunna få ett grepp och en uppskattning om det som detta folk har gjort.
Jag har sagt det förut och jag säger det igen. Det har aldrig hänt förut i historien. Att ett land som var feudalt, försupet, analfabeter, horor, sjukdomar av alla slag, lyckas utan att halshugga folk skapa ett modernt och ganska jämlikt samhälle. Det har aldrig hänt. Och det verkar inte som om det kommer att hända någonstans igen. Det är en bragd. Men vad är det vi får höra? Ja, vi får höra om Volvo. Vi får höra om allt det här som vi vet. Vi möter ett Sverige med blänkade kostymer. Men vi behöver möta ett Sverige som blöder någon gång. För att väcka min sympati med det här landet. Vi måste läsa de stora svenska författarna för att få veta hur är den svenska sorgen. Jag kommer ihåg, jag bodde inackorderad i ett rum någonstans i Stockstorp, och grannarna hade två ljuvliga pojkar, små pojkar. Och jag tittade på dem och tyckte det var fantastiskt vackra små pojkar. Och så en vacker där då borta. Och de hade drunknat båda två i sundet. Och jag trodde att det skulle utbryta en fantastisk sorgsång eller skrik. Att grannarna skulle samlas hos det här olyckliga paret. Att alla skulle ha något att säga. Att alla skulle säga. Att paret själv skulle skrika. Och, som det hade hänt i Grekland. Ingenting av detta hände. Ingenting alls. Ingen granne gick över. Jag såg paret vandra fram och tillbaka i sitt stora fina hus. Och det här gick timme efter timme. Första natten gick, andra dagen kom. Och det fortsatte så här. Och då slog det mig. Ja, men det kanske så det här. Det här är den svenska sorgen. Det liknar inte min grekiska sorg. Men den är värre. För den erbjuder ingen lindring. Du går där. Du är tyst. Du säger ingenting och du bär hela sorgen här i hjärtat. I Grekland skriker vi. Vi klagar på Gud, men herregud, vad håller du på med? Vi klagar på grannarna. Vi åkallar gudar och demoner när vi är sorgsna. Och så super vi. Och så sätter vi igång och dansar eller slåss. Men vi ger något. Den svenska sorgen är tyst. När jag begrep det. Det var som att liksom ha upptäckt Amerika. Samma sak som Columbus hände. Att upptäcka att det finns ett annat sätt att vara. Och ett annat sätt att uppleva saker och ting. Och det var det som väckte min lust att lära känna det här landet på djupet. Och liknande händelser i vardagen naturligtvis. För efter några år i Sverige så upptäcker man att antingen man vill det eller inte så kommer landet in igen på något sätt. Jag kommer ihåg jag var i Paris. Jag var gäst hos ett förlag där och en eftermiddag fick jag ledig. Så jag promenerade runt i avsikt att följa en bok av Georges Simenon. Huvudhjälten var naturligtvis kommissarie Maigret. Och följa honom i hans promenad. Och det gjorde jag. Och så hamnade jag så småningom en bit på förorterna utanför Paris. Och en stor sluss, om jag inte minns fel, det heter Gemap.
Och jag står där och jag ser att en båt kommer och det ska försöka slussas upp. Och maskineriet kommer igång och det låter väldigt mycket. Och sakta kommer upp en jättestora kedjor och hjul som rullar runt. Och så läser jag med stora bokstäver ASEA. Jag blev så himla stolt. ASEA, det var namnet på det som numera heter Boveri eller vad det nu heter. Det var i varje fall ett företag stationerat i Västerås. Nu är det stationerat i Schweiz naturligtvis. Men, och jag kände att ja, det här man skulle tala om för mig. Den här fantastiska maskineriet är gjord i ASEA av svenska arbetare. När jag blev lite mer känd som författare i Sverige så, och det var också i takt med tiden, vi gjorde sådana där besök på olika företag för att undervisa arbetarna om behovet att läsa. Arbetarna läste böcker tidigare. Men varför gjorde de det? Jo, därför att det fanns författare som talade till dem. Nämligen. Det fanns en Ivar Lo. Det fanns en Fridegård. Det fanns en Lundqvist. Det fanns en Jusson. Benediktsson. Lagerlöf. De hade inga problem att läsa deras böcker. Det var en del av dem. Böckerna var för dem. De läste. Vad de inte läste, det var våra böcker. Varför det? Ja, därför att vi talade om en värld som inte existerade för dem. Helt enkelt. Det existerade inte. Och jag kommer ihåg särskilt en arbetare som jag hade lite längre diskussioner med. Och han imponerade mäkta på mig därför att han var chef för den lilla fabriken. Men han hade inga skisser på sitt skrivbord. Inga ritningar, ingenting. Och de gjorde mycket avancerade instrument. Och jag frågade honom, herregud, hur klarar du allt det här? Du har ingenting någonstans. Och sa, det är fel, du har fel. Jag har allt, men vad har du då? Säger han och pekar på sin skalle. Det är sådana upplevelser som man måste ha för att lära sig tycka om ett folk. För att lära sig tycka också om kulturen som ger, som producerar detta folk. Den svenska uppfostran med barnen. Först mådde jag illa av att se hur barnen behandlade sina föräldrar. Men sen såg jag resultatet. Att barnen var friare. De växte upp utan örfilar och terror som merparten av oss växte upp i Grekland. Allt det här ser han, den här unge man, och diskuterar i den här lilla boken. Och jag ska avsluta mitt lilla tal med att säga att jag tror att om man på allvar som kvinnan i Hans kvinna i boken säger, om man på allvar bryr sig om livet och om människorna, det enda man kan göra är att älska dem. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket.
Theodor. Tack. Och nu kommer vi att avsluta programmet med lite musik. Och jag är glad att kunna presentera igen Joel Lissarides. Varsågod.